Digitalisering i svensk industri, det är en oerhört viktig framgångsfaktor för oss. Vi ligger långt framme och vi ska fortsätta att vara det. Här är det viktigt att vi kompetensmässigt har en hög lägstanivå. Och i det här projektet så syftar det till att vi sprider kunskap, företag och organisationer oss emellan. Vi tror att världen står inför nya utmaningar med den digitaliserade världen, som framförallt den Industri 4.0 som vi håller på att gå in i. Och där har vi stora utmaningar, där vi har den gamla generationen som håller på att lämna industriella fältet, och vi har den nya generationen som vi måste attrahera in i den industriella världen. Kompetensutveckling och kompetensförsörjning, det är två nyckelfaktorer för svensk industris konkurrenskraft. Vi måste dels ha medarbetare i våra industriföretag med kunskap om industriell digitalisering. Och samtidigt måste vi fylla på med nya medarbetare. Ungdomar som kan den senaste tekniken och som också är anställningsbara. Vi behöver också se kanske då till hur vi agerar. Att jobba med liksom digitalisering är inte bara de här verktygen, utan också ett sätt att arbeta. Ledtider för oss är väldigt viktigt. Att vi kan se liksom tiden från vi får en beställning till vi ska leverera till en slutkund blir bara kortare. Man har sett det i T50-projekten som var på 80-90-talet. Vi är nog inne i T50 på nytt igen. Att korta men också effektivisera de här tiderna då. Vi på Swedish Match anser att det är väldigt viktigt med digitalisering i framtiden. Det hjälper våra underhållspersonal i form av att få bättre underhåll för maskinerna. Även operatörerna kan få mycket bättre kvalitetssäkring i det de gör. Också att man är flexibel mellan fabriker, mellan produktionslinjer och så vidare, är också väldigt viktigt för oss att få en digitalisering så att vi säkrar det vi ska producera så att konsumenten blir nöjd i slutändan. Vi på Chalmers fokuserar väldigt mycket på digitalisering. Dels inom utbildning där vi har en ny lärplattform som heter EdX och MOOC-kurser, Massive Online Courses. Jag är även med ett styrkeområde som heter produktion, där min forskargrupp tittar väldigt mycket på digitalisering av instruktioner till operatörer och hur man kan presentera dessa. Bild, film eller textbaserad instruktion till exempel. Vi på XM Reality ser med tillförsikt fram emot att starta Vinnova-projektet här EDIG idag. Vi kommer att hjälpa till med vår kompetens inom augmented reality och hur vi kan använda den tekniken för att kunskapsöverföra på ett mycket, mycket effektivare sätt än traditionella verktyg, till exempel inom underhåll eller inom produktion. Digitalisering skapar ju väldigt många nya möjligheter för svensk industri. Men frågan är, när alla har tillgång till samma typ av teknik och samma digitala teknik, vad är det då som kan göra skillnad? Jo, det är kompetens. Genom att integrera och utveckla nya innovativa lösningar tack vare digitaliseringsteknik och utveckla arbetssätt, nya sätt att kommunicera, nya sätt att lära, så kan vi växla upp tempot för industrins konkurrenskraft. Och det är det vi vill bidra med här från Sverige IDF.